ein Heimopfer. Yo, haret wie an de Konzept. Ja, ein lebende Legend. Fakta, ja, ein Mist Faktor. In der Musik, ja, war ein Helvler Doktor. Hekton, Hekton, slösat många timmar på ett år. Inte fiebe som jag tar ut, jag ger ut jobb. Jag hyr in folk, beställer två Glocks. 150 blunt, så vi alla röker gott. Du kan fråga Murad om han fastnat på min topp. Du kan fråga kunden Kuzo, han har alltid haft topp. Du kan smaka några skott, behöver inte vara någon opp. Krävs väldigt lite för jag ska snurra i din block, ey. Jag ser att du ser, jag vet att du vill. Du vet vad som sker om det hettar till. För du kollar snett, jag är från SCB. Våga komma hit, DJ i SCB. MR i SCB, gang, gang, gang. Top Cox finns i omlopp. Röker bara på något gott. Tokans håller två Glocks. Har några soldater som bara väntar på min gång. Trixa upp gelaton. MR flyger långt bort. Top class, shout out J-Lo. Top class som Jay och Dino. Yo gang gang, jag har hela teamet med. You are ransom, bäst att du har cashen med. Vilka alternativ, 30 i magasin. Kom hit, TSLB, kom se, vi packar bil. Ingen kemi med jag, kokar i kök och jag örfilar fröknarna, baxar som vi spökarna. Den som sa att pengar inte lyckas, han hade för lite. Det snöar fast i sommar, 90 på kokain. Prata misär, kolla på misäns. Kolla på tallriken, det fick han gå sin väg. Gå din väg, han vill gå min väg. Klick, klack, hej då du blir wack. Top Cocks finns i omlopp. Röker bara på något gott. Tokans håller två Glocks. Har några soldater som bara väntar på min gång. Trixa upp gelaton. MR flyger långt bort. Top class, shout out J-Lo. Top class som J och Dino.